Fast ja. man hade velat sända nyhetsmorgon efter det där. Men det får ju Jesper göra. Det är ja. på lördag. Det är spännande. Hej ja. Johan. Hej. Välkommen. Tack. Ja, man kan säga så här, Victoria är eh, svenska folkens favorit. Eh, det visar den här färska sifo Och det verkar ju som att monarkin som helhet är mer populär än någonsin. Jag skulle säga att den har nog inte varit så stark i modern tid någonsin faktiskt. Från Vad tror det på det det är alla barn förstås. Va? Ja, alla barn, alla bröllop, alla födslar, alla dop, alla positiva saker kring kungafamiljen lyfter och stärker monarkin. Det var ju Sverige 2010 med den här boken om kungen, Madelens brutna förlovning, hon flydde till USA. Mm. Men nu har allting lugnat ner sig, alla har gift sig, de har fått barn, det är harmoni i familjen och det visar de här siffrorna. Och mm. framförallt siffrorna för kungen som är lite överraskande skulle jag vilja säga. Nämligen vilka siffror då? att kungen ska sitta kvar på tronen fram till den dagen han lämnar in. Och det är ju så att de här Siffrorna som vi har tagit fram ihop med Sifo visar att svenska folket vill att kungen sitter kvar till sin bortgång. Och det är ju det är han själv har sagt tidigare att han tänker inte abdikera i förtid, som han har gjort i Holland, eller Belgien eller Spanien. Eh, jag tror det faktiskt att svenska folk kan skulle säga att inom 5-10 år så vill man att Victoria tar över. Men ja, det, det men säger några har ju sagt, en sagt det tredjedel har ju sagt det Ja, men det är ändå 38 som ja. säger vid kungens bortgång. och Det är faktiskt ett toppbetyg till kungen. Och de har en genetik som gör att de lever länge Bernadotterna, om man ska generalisera. Härligt. Det är ju ingen garanti. Nej, det, Nej. jag generaliserar. Det. Ja, det är korrekt. Ja, Har du andra frågor då? Ja, vi har också andra siffror som visar bör prinsessa Madeleine flytta hem med sin familj till Sverige? Och då tänker man så här ja, man kanske vill att hon ska vara hemma i Sverige, men det visar att nej, det vill man inte. Hon ska vara kvar i London. Och det tror jag tyder på att man vill unna henne att ha familjeliv i London. Att inte vara här hemma i den här så kallade gyllene buren att vara ja, Hur mycket tycker folk i allmänhet, även om inte det kanske framgår av just den här siffran, att man överhuvudtaget ska få lägga sig i kungafamiljens liv? Jag skulle vilja säga så här att vi har ju en, en befolkning som är väldigt vänligt inställda till monarkin i Sverige och man har faktiskt gjort en linje, man tycker man ska respektera det så kallade privatliv också som är väldigt viktigt faktiskt. Mm. Och det har ju visat nu. Madeleine har ju ett privatliv i London och bor i England med sin familj. Hon är hemma idag. Idag är en stor dag faktiskt. Idag är det prinsessan Birgittas 80-årsdag. Ja, Åh, gratulerar får vi säga då. Ja, till Birgitta. Inte till mig hoppas jag. Nej, du ser lite yngre ut än 80. Ja, tack, hon har tack, ju ett skön golfsving faktiskt. Ja, det har hon ja, faktiskt. Och fortfarande. Ja. Det, är, det är rätt ballad. Ja. Nej, men jag tror inte att folk fattar att det är inte är alldeles enkelt att ingå i den där familjen. Det är jo, är alltså. Ja, det är jättetufft. Och framförallt för en sån som Madeleine. Jag skriver biografin på henne, Prinsessan, och där finns ju alltid funnits en bild om henne, att hon är den som vill stå i rampljuset, vara på röda mattan. Hon är mattan. Blyg. Jätteblyg. Ja. Och det är hon i den här familjen som är jätteblyg. Som absolut inte tycker om att vara i rampljuset. Och det här med teater och så vidare. Sen hon väl är i rampljuset som på Nobelfesten. Då glänser hon ju något enormt. Mm. Så hon är ju en väldigt stark medlem av familjen. Mm. Men vilka eh, kunga, av kungafamiljens medlemmar tycker vi är mest tillgängliga? Vilka gillar vi mest? Ja, det visar den här undersökningen också. Eh, som vi har gjort. Vem som är mest populär i familjen. Och då är det ju faktiskt en förkrossande seger för en person i familjen. Och eh, ja... Ni ser själva. 71 procent. Vi frågade alltså svenska folket vilka tre medlemmar i fallande ordning tycker ni om mest i kungafamiljen. Och då fick man svara tre personer fick svara. Av dessa över 1000 människor mellan 16 till 80 år ute i Sverige så svarar 71 procent kronprinsessan Victoria, prins Daniel 36 procent, kung Carl Gustaf 35 procent, drottning Silvia 23 prinsessan Estelle 23 Vete 22 mm. Hur mycket hänger det här ihop med deras synlighet? Väldigt mycket. Men jag tror att det beror på att Victoria har 71 procent, är så förkrossande majoritet, är för att hon är en kombination av folklighet och prinsessa. Det här kungliga blandat med folklighet. Det här med att hon gängade sig med en, en, en kille ifrån... Ockelbo. Ja. Ja. Hej, Daniel har 36 procent. Mm. Hade vi väntat oss det här? Nej, men jag tror att jag hänger ihop med också, för vi tittade sen när vi frågade vilken är er förstahandsfavorit, andrahandsfavorit och mm. tredjehandsfavorit. Då får vi helt andra siffror. Du, du som jobbar med hela tiden, När du säger prins Daniel, har du lust att säga prinskorv Daniel? Det har ännu nämligen. Nej, den ja, har eh, den, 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 den tanken har faktiskt aldrig slagit med. <slivar> Nej, du tycker. Oh, nu det ja, ja. Ja. då tänker ju vi prinsesstårtan Victoria också då. Nej, ja. då. jag vet inte men det är någonting med prinskorv den var ny. som kommer. Den var ny. Ja. Men vilka vi har jo, som andra Jo, i fallande ordning då är det så här att man har frågat folk och sagt så här, vilka är dina tre favoriter? Då tror jag man har tänkt kronprinsparet eller kronprinsessparet ute på Haga och då har det blivit Victoria 1, Daniel tvåa och 3 Estelle. Var är den trevliga Karl Philip? Karl Philip hamnar utanför detta. Sofia hamnar utanför detta också. Och även på den här listan hamnar även Madeleine utanför. Det här är de mest populära eh, enskilda medlemmarna i svenska kungafamiljen idag, 2017, i den undersökning som Svensk Damtidning har gjort ihop med SIFO. Och det här kommer bli en årlig eh, undersökning för att ta temperaturen mm. på svenska folket och se. Victoria 71 procent. Förkrossande. Men glöm inte fortfarande. Svenska folket vill ha kvar kungen på tronen fram till den dagen vid hans bortgång. Tack så mycket Johan T Lindvall, för den mm. rapporten om Tack. kungahusets ja, förlåt popularitet. Förlåt att jag planterade in en maträtt i huvudet på dig. Du gjorde det.